Då ska jag räkna det här Här kan man antingen försöka göra det här i huvudet eller göra som jag tänker göra Ta och ställa upp Så jag har 0,5 Och sen ska jag ta bort 0,05 Sådär Och nu ser jag det att den här femman har ingenting ovanför här så jag sätter en nolla sådär Så 5 eller vi har 0 minus 5. Det går inte. Måste låna 10. 10 subtraherat med 5. Det är 5. 4 kvar. 4 subtraherat med 0. Det är 4. Nollan kvar och kommatecknet. Så minus 0,5 minus 0,05. Det är detsamma som 0,45 millimeter. Så.